Bra fart igen. Nu då ska Pettersson och in i mitten finns i Wilmer Rodefalk. Den bollen går inte i mål. Lipp Andersson försöker stoppa honom. Det kommer en boll mot Oskar Pettersson. Och det är Oskar Pettersson som gör mål. Oskar Pettersson gör mål för... Nu spelar vi på extra tilläggstid och här är Omorova som kan göra mål igen! Jelassi. Nu Vasic. Bra spelat och där kommer 1-0 för BP som tar ledningen. Det där är bra. Det är Wilmer Odefalk. Och Wikström står redo att komma in. Här är det farligt för Lidsholm. Och sen får han ta... Ja, den är bra. Och här då, Kostic. Nu kommer väl kvitteringen, det gör den också. Oskar Pettersson. Och Vincent André. Och så Pettersson som... Ljus på den där bollen och hittar Vasic som sätter fart framåt. Nu är han väldigt ensam. Varit nära vid ett par tillfällen. Också ett bra försök. Pettersson på returen. Pettersson i mål! Oskar Pettersson gör 1-0 för BP. Pettersson klackade vidare. Sandberg Magnusson. Ja, hela spanken för Dalkurd. Då till andra halvlek. Se vad det kan bli. Mer här kanske till och med. Pettersson drar in den i mitten. Sandberg Magnusson och bollen går i mål. Oj, vad snyggt utav Oskar Pettersson som visar stor form. Och det där är en bra boll. Här kan vi också tydligt se Halmstads formation. Mm, en passning som går fram till Filtrum igen för Lidsholm. Hittar ut då till Pettersson. Oskar Pettersson kan lägga till rätta. Och då är det 4-1. Oskar Pettersson. Nu då. Nu kommer de runt igen på den här sidan och får in bollen också i målzonen. Enda lag som är bättre är Trelleborg. Men här kommer nästa möjlighet och Pettersson är med. Pettersson är fri! Oskar Pettersson gör 2-0! 2021 från ÖSK. Har allsvensk rutin, 13 matcher. Nu då! Åh, vilket mål! Han dunkar upp den där i nättaket! Depren. Rashidi. Med inspelet och där kommer! 2-1! Oskar Pettersson! Maripo. Robin Frey. Pettersson. Ja, nu sätter han fart på egen hand här. Oskar Pettersson. Vasic visar sig i straffområdet. Pettersson. Ja. Jelassi. Ångar på. Monir Jelassi fortsätter. Han får in den bollen också. Där sitter den. Reduceringen. Och... här är det plats nu på högersidan för BP. Här kommer Oskar Pettersson. Pettersson med chansen att reducera. Och det gör han. Oskar Pettersson. Oh, det där är en bra boll. Det är också så att flaggan stannar ner och där är Nikola Vasic! Och Brommapojkarna leder! Den här gången stannar flaggan nere. Vasic vidare till Pettersson. Som inte sett sådär jättemycket av på ett tag. Oskar Pettersson. Ganska bra boll in och där sitter reduceringen! Där får BP kontakt.
Och det är Pettersson som sett. Tillfälligt spelar en färre på planen då när bytet inte genomförts. Och där sitter kvitteringen av Filip Hellqvist. Maripo. Monirela se till Oscar Pettersson när han bra läge att skicka in den här bollen mot mål och den sitter! Det är utjämnat i den 10:e minuten och det är Gustav Sandberg Magnus.